Jag försöker slänga ihop lite fort och visa hur du ska göra. Men i alla fall, en ny pretzi. Du har ju egentligen alla funktioner vad man kan hitta på till en viss grad då i tidigare filmen. Men om du ska starta en ny pretzi så börja med blank pretzi här då först. Så börjar man alltid med att ta bort den här första. Och då har vi ett tomt ark här framför oss. Och vi börjar med att klicka på Edit Path och Add Current View. Så får vi det som startskärm när vi sen tittar på den. Har du en företagslogga eller någonting som någon grafik som du vill ha inne, så använder du det genom att insert image där. Men nu har inte jag det och jag gillar att använda symboler. Och då kan man använda några av de här olika. Så vi tar helt enkelt och använder oss av den här blir bra. Gör vi den lite större så här. Och så sätter vi den i mitten. Där. Hjälper programmet till att hitta mitten. Sådär. Och det heter företaget AB. Säger vi. Och så gör vi om det till en titel. Så. Lägger den under här i mitten. Och vilket företag är det som inte. Ja, vi kan lägga in en till sån här. Gör vi den lite mindre. Och så lägger vi den. Där någonstans. Där lägger vi den. Högerklicka på den. Send to back. Gömmer den sen bakom. Ja, vi kan göra den ännu mindre kanske. Sådär. Vi gömmer den bakom. Sådär. Kanske. Ser det där ut. Kanske vi ska ha ett litet träd också. Över den. Sådär. Man kan ju hålla på hur mycket som helst med just grafik och fippla och dona. Och allting handlar ju om lite planering egentligen. Så vi kan lägga in lite smågräs här också som inte kommer synas så väl från startskärmen, men som kanske blir jävligt coolt om man väljer att zooma in på det här stället sen. Det kan vara lite kul, tycker jag, när man har lite sådana här mindre detaljer som dyker upp här och var. Sådär. Man tänker sig att man har en skärm här sen då. Men i alla fall, vi har gjort startskärmen nu då. Så. Och jag tycker att det är snyggt när man hoppar in och ut på olika ställen. Så att om vi tänker oss att första informationsrutan du ska ha blir i det här fönstret. Och då ska man välja en, om vi ska ha en ruta i den här fönsterute grafiken, så trycker vi Frames and Arrows, Invisible Frame. Jag brukar använda det för att det är snyggt helt enkelt, där det inte finns någon ram som förstör. Vi kan göra en liten, det spelar inte så stor roll. Centrera den lite grann. Och sen kan vi klicka på den, så kommer vi in där då. Och så skriver vi här då. Detta gör vi i företaget. Vi håller på Brynäs. Gillar korv kanske. Och kan dansa bom falleralla. Så. Och så hjälper programmet till att centrera texten. Det är ju schysst. Om man nu vill ha den centrerad. Man kan ju göra precis hur man vill. Vi gör som jag visade i en tidigare video. Animate frame contents. Så att det dyker upp. 1, 2, 3, 4. 4. Klicka på done. Så kollar vi hur det ser ut. Vi kollar hur det ser ut. Present. Här är då presentationen som det ser ut från början. Andra rutan. Jag klickar. Så. Ja, ser bra ut än så länge. Då kan vi välja att kanske hoppa ner till trädet i nästa. Men innan vi går dit så kanske vi vill tillbaks till startskärmen. Då klickar vi på ettan här. Och så tar vi Edit Path. Då ser vi att där börjar ettan. Som går in i tvåan där. Då kan vi faktiskt gå tillbaks till den här som trea. Och då hamnar den där. Och sen efter det så vill jag att vi går in till trädet.
Och nu ser jag att det där jag gjorde alldeles nyss, det var inte sparat, så då gör jag om det. Vänta lite. Ja, då ska vi se. Då lägger vi till en liten ruta här inne vid trädet, för det är ganska snyggt när man går in på djupet också i sina pretzis. Så vi sätter oss någonstans där, kanske. Så. Klicka på Edit Path. Gör vi inte alls det, utan vi tar Frames and Arrows. Invisible Frame igen. Och vi kan ju göra så här med den också, så att vi får den på det ställe som vi vill ha, faktiskt. Något sånt där. Det blir en snygg frame. Det blir... Jag ändrar ordningen på den också så att den hamnar rätt. Så det kommer att se ut så här. Första bilden. Andra. Går vi tillbaks. Och så går vi till trädet. Här kan vi också lägga in text. Och man kan också lägga in grafik i den här om man skulle vilja ha någonting sånt. Jag kan visa det lite fort också. Lägger in den här fina jordgloben. Något sånt. Högerklickar vi på framen, animerar den. Och så ser vi att vi vill ha den där som kommer in. Man kan ju lägga till alla de här olika grafikerna om man vill att de ska dyka upp när man kommer till framen. Men det vill jag inte. Jag vill att det ska vara bara den här jordgloben som kommer fram. Så kan man ju knyta den med text runt omkring och man kan göra hur mycket som helst. Yes. Och då ska vi avsluta den här då. Ska vi kika. Gör vi en edit path och så sen tar vi den där som sista. Då har vi en presentation som ser ut så här. Så. Fint och vajert. Den är sparad nu och jag kan passa på att visa lite annat som jag har gjort. Jag har fipplat med animeringar inom en frame så att man kan få en liten idé hur man kan göra saker. Vi kan kolla på den här kan vi kolla på. Den har jag inte gjort helt från scratch, utan jag tog en tema, den här bilden, och sen har jag gjort resten själv. Jag tänkte visa hur man kan fippla lite grann med funktionen. Så här. Och alla rörelser styr man ju liksom med Edit Path. Rotationerna i sig är ju bara att ta tag i objektet och vrida det runt, som jag också visar i tidigare film. Om man tycker att det är snyggt. Så. Och så kan jag visa en sista grej på en som jag faktiskt gjorde från scratch. Min zombiografi. Där har jag helt enkelt bara gjort precis som jag visade alldeles nyss. Tagit en grafik, dragit upp den så att den blir stor. Och sen byggt hela presentationen kring den. Och den är väldigt ren än så länge. Och det är meningen. För att allting som jag tar upp i Pretzin gör jag som en animated frame content som jag visade också alldeles nyss. Vilket gör att från början så syns inte det här. Och det... blir inte så om man inte animerar inom en ram liksom. Som till exempel, här har vi texten och så har vi lite mer text. Och efter att man har visat det en gång så ligger det liksom kvar. Ja, men den här kan du ju kika på. Den ligger ju faktiskt uppe på Pretzi.
och vara öppen för alla och fippla och dona med. Men det är ju härligt när det händer lite grejer. Faktiskt, det är det som är fördelen med Prezi. Och man kan också använda grafik så här till exempel. Då vill jag ha en liten inzoomande funktion med det här. Så det blev lite så. Tyckte jag var lite roligt. Ja, hoppas du vet hur man gör en egen ny Prezi nu. Lycka till!